Vem som helst kommer och skaffa sig ett litet chip i handen som man kan använda för att öppna dörrar och andra praktiska vardagsfunktioner. Ett chip i handen, vad betyder det? Ja, det är ett litet chip stort som ett risgryn ungefär med en smart ID-kod i som då kan användas för att ersätta nyckelbrickor, passerkort och liknande saker. Och man kan också programmera in någon information man vill ha på de här chippen med hjälp av sin mobiltelefon. Jag har just nu två chip i kroppen. Jag har ett chip som sitter här uppe som innehåller hälsosensorer. Det här chipet mäter min kroppstemperatur och jag läser av det genom att bara swipa med mobiltelefonen här utanpå kläderna. Sen här i armen har jag ett annat chip som där har jag sparat mina personuppgifter, till exempel kontaktuppgifter, blodgrupp, liknande saker, men också mitt covidbevis. Du får med det där. Jag trycker här, covidbevis. Titta, Hannes Sjöblad och så den lilla QR-koden där. Jag ska chippa mig. Jag ska få ett magiskt chip i handen så att jag inte behöver ha nyckelbrickor. Jag kan använda Swish. Man kan swisha mig direkt genom att jag bara håller upp min hand. Man kan ju få in sitt vaccinationsbevis i den där också. Är det någonting du kommer att använda dig av? Definitivt, för det är så sjukt mycket meta att ha vaccinpasset där. Exakt, det är många som har pratat om att... Jag tror att de har det, men det har de inte, ska vi säga, för ordningens skull. Men nu kan jag ha det. Och det... Ja, du kommer vara chippad med vaccin på riktigt liksom. Ja, så riktigt, riktigt gott. Absolut, så det är definitivt en grej som jag ska göra. Känner du dig redo? Inte alls, men vi kör. Ja. En jävla nål. Ska jag nypa här. Ja. Fena med de vinklarna. Ska bara hänga med stort. Nu kör vi. Mm. Jag kan rulla lite. Så. Ja. Och så vill jag att du tar ett andetag in och så andas vi ut. Okej, några gott några sekunder. Hur känns det nu? Nu känns det jättebra. Det känns ingenting alls. Jag känner mig som en lite bättre människa. Härligt. Grymt.